tar ett litet kliv uppåt och placerar sig på en sjätte plats i tabellen. Sen har ju vissa lag spelat mer än andra och vi får väl se när vi summerar om den ser ut likadant då. Nu ska vi se vad som hände här ikväll i Liljas arena och vi börjar med Nybros 1-0 mål. Robin Wengdahl, han hittade stekhete Simon Hansson och då ringde klockan bakom Crespi. Ja. Och det var ju markeringsmiss från Halmstad då givetvis som skapade det här. Vi kan titta här hur de släpper Hansson mitt i slottet. Och framför Crespin alldeles ensam. Han kunde nästan ha köpt en korv och ätit den och sen avslutat innan närmaste back hade kommit till undsättning. Ja. Men 1-0, det blev också 1-1 för Halmstad fick hål på Pontus Eltonius och det ser ut så här när Levinsson fick den där pucken till skänke så satte den högt på Pontus Eltonius. Så vi hade 1-1 på tavlan. Rättvist sa vår hockeyexpert Thomas Venturi och det tyckte säkerligen alla här inne och alla där hemma att det var rättvist för Halmstad var inte sämre än Nybro sett i matchbilden. Nej, och här såg vi också ett bevis på att det tappade markeringarna. Alltså, Nybrospelarna gick bort så här lite och skapade den här målchansen för Halmstad. Och sen kom det där målet som fick den här arenan att explodera i glädje när Adam Persson hittade fram till Janne Kettunen med 10 sekunder kvar av den tredje perioden. Och då satt den bakom Jakob Crespin. 2-1 alltså till Nybro. Ja, så är det. Ishockey är så här. Alltså det är... Här pratade vi om innan. 20 sekunder kvar på tavlan. Halmstad, vad gör man där? Man försöker droppa till back. Ja, och tappar. Och då skapar man ju då en... Det är ju inte egentligen en 2-mot-1 situation. Men man tar alltså, suger alltså inte upp Kettunen utan låter han skrinna sig fri. Och det är små marginaler men de lyckades förvalta det bra Nybro. Och då smäller det bakom Crespin där och då har man tappat en poäng. Då blev 0 poäng och Nybro har vunnit 2 poäng och får 3 poäng i den här matchen. Och då kan man väl tillägga också att Crespin gjorde faktiskt en väldigt bra match. Han var en duktig målvakt men släppte 2 idag. Nybro tillhör ju toppen efter den här segern. Ny trea här, tredje raka.